How well do you know your friend tag? Best friend om jag får be. Cut 2. How well do you know your best friend? Alltså jag väntar på en high five. Oj. Hej allesammans! Nu så sitter jag här med Lina och det var ganska länge sedan jag såg henne på kanalen för att vår senaste video var tvungen att bli raderad. Det är sök. Ja, så därför är det ett tag sedan ni såg henne. Men det är i alla fall Lina och det är min bästa vän om ni inte visste det. Yes. Och idag ska vi spela in en video tillsammans. Och Lina, vad heter den? Den heter så mycket som How well do you know your best friend tag? Mm. Eller på svenska, hur väl känner du din bästa vän? Ja, så vi ska alltså testa lite hur väl vi känner varandra. Mm. Och den som får minst poäng ska ta en shot. Vad har jag för något? Bacardi. Oj, jävlar. Så det kommer vara 18 frågor. Mm. Varannan fråga. Mm. Var. Mm. Och den som då som sagt får minst poäng får ta en Bacardi to drink. Så, vi börjar då med en väldigt enkel fråga. Vad är mitt mellannamn? Mikaela. Rätt! Okej, your turn. Mm. Vad är min favoritsport? Oj, din favoritsport. Vi får säga att det är som utövare. För vänta, du kanske inte utövar det så här på seriös nivå. Mm. Men jag tror att du tyckte att typ volleyboll var jävligt kul. Mm. Så det, jag skulle säga volleyboll. Mm. Även om du inte utövar det. Jag ger dig rätt på det faktiskt. Woo! Volleyboll och basketboll var typ det jag tyckte var roligast på idrotten. 1-1. Vilken är min favoritsäsong på året? Det vill säga favorit årstid, sommaren. Ja, det skulle jag säga. Nästa sommar. 2 poäng! Så länge och så vidare. Ja. Vad är min favorithögtid? Oj, på hela året favorithögtid. Mm. Shit. Jag vet själv. Bra. Bra att du vet själv. Ja. Kanske ändå att du gillar julen väldigt mycket. Är det ditt slutgiltiga svar? Annars ska jag säga midsommar, men jag säger julen. Midsommar. Ah, nej. Ah, fan. Julen var det förr, men jag har insett att julen är överskattad. Ja. Så midsommar är det definitivt min favorit. Högtid menar jag. Örstid. Örstid. Mm. Mm-hmm. Ja, då har jag ett mindre vad du har. Då står det 2-1. Yes. Okej, okay, så vilken är min favoritfilm? Of all time. Mm. Okej, okay, så det är en film typ som jag så här på senaste tiden har kollat på då flest gånger liksom. Oj. Det vet inte jag. Alltså nu på senaste tiden. Du har ju fan varit i Oslo redan. Ja men det är inte senaste tiden, alltså det var typ såhär kanske jag började med för 3-4 år sedan. Okej, okay, jag har en som jag gissar på. Mm-hmm. The Holiday. Nej. Utan The Impossible. Åh visst ja, det har du också sagt ja. Åh, tsunami. Det ska jag säga att det är nog. Om jag skulle klassa det nu så hade det varit min favorit. Okej, okay. Vad är min favorit? Varför kan man inte översätta det? Nej, jag vet. Vad är min favoritglassmak? Mm. Alltså jag tänkte på den innan när jag hittade den här taggen. Mm. Och jag skulle säga att det är Ben & Jerry Fish Food. Correct. Yay! Ja, mellan den och den här peanut butter cup. Nej, det är fish food, den har jag ätit i alla år. Okej, okay, så 2-2. 2-2, nu jävlar vad spännande det här. Okej. Okay. Mm. Nu börjar det bli spooky spooky. Mm-hmm. Okej. Okay. Mm. Namnge tre saker som jag alltid bär med mig. Alltså då i min väska måste det vara. Oh, okej. Okay. Mm. Då säger jag ju telefonen, alltså mobiltelefonen. Ja, mobiltelefonen har jag alltid där. Eller jag bara som jag bär med mig när jag går någonstans. Ja. Mobilen. Plånboken. Mm. Och nycklarna. Ja, det är ju förvisso sant. Ja. Mm. Ja. Ja, det har jag alltid med mig. Så 3-2. Vad jag har i min väska som jag alltid har i min väska är ett tuggummi-paket, min borste och där ligger ett Lypsyl. Det typ vad jag tror. Jag tog dem särskilt. Ja, ja. Okej, okay, då står det 3-2. Yes. Mm. Namnge tre saker som du aldrig skulle misslyckas med att hitta i min kyl. Okej.
tre saker jag alltid har i min kyl. Jag tänker att du har alltid smör. Ja, alltså, ja. Det har du alltid. Och sen tänker jag att du alltid har något form av pålägg av typ skinka eller något sånt. Typ kyckling. Till exempel just nu leverpastej. Något sådär. Som du har på mackan. Och sen tänker jag mig också att det finns mjölk så du kan göra O'boy. Ja, det ger dig. Jag hade också tänkt säga att det fanns någon form av typ så här blanddryck eller något sånt. Typ sådär. Antingen och något så. Men jag var inte lika säker. Men mjölken, den är alltid där. Om jag var på en öde ö. Vilka tre saker skulle jag inte kunna leva utan förutom då mat, vatten och de jag älskar? Tre saker. Som du skulle, okej. Inte mat, vatten och de du älskar. Nej. Det kommer vara typ så här att jag antingen håller med eller inte håller med. Ja, alltså det är inte så att man själv har en tre saker i huvudet på det. Men alltså jag tror, du skulle nu vilja ha med dig någon typ av matlagningsgrej. Typ en gryta typ, en lergryta som du kan göra mat på. Ja. En kniv. Ja, för det kan behövas när man jagar mat. Help me. Och när man skär upp fiskar och så vidare. Jo, och det känns väl också relevant. Jag har ju fina knivar så de vill jag inte. Nej. Vill jag med mig? Ja. Solkräm kanske? Nej, jag tar tillbaka den. Nej. Okej, du får ta tillbaka den för jag ska. Okej. Men jag vet inte vad jag ska säga istället. Nej, för solkräm tror jag faktiskt inte att jag hade. Nej, prioriterat liksom. Prioriterat. Men vad fan? Tredje grej. Jo, men vad är det? En sak. Du måste, det är ju en sak för mig som är en sak, ja. En katt? Nej, jag hade ju tagit med mig så att det är en defekt jag har. Jag är ju defekt på ett sätt som jag löser på ett sätt. Och det vill jag ju ha med mig. Mjällschampo. What? Till din rygg. Vårtkräm. What? Nej, jag hade typ tagit med mig glasögon. Jaha. Så jag kan se. Ja, jag förlorade den. Ja, den fick jag inte. Nu står det 3-3. Okej, då är det jag. Så jag kan gå till ledning. Mina, jag är glad att jag inte fick denna för det hade jag inte kunnat. Mina tre låtar, alltså mina tre absoluta favoritlåtar av all time. Det går inte att säga till henne för hon lyssnar på musik. Jag lyssnar bara. Fast det är ändå jävligt svårt på dig också. Jag kan ju inte låta en titlar. Nej, sant. Jag kan du sjunga dem då? Oklart. Vi har sagt jag är aldrig nöjd med Joakim Rosberg. Gisberg. Jag har ju en låt i huvudet som du borde verkligen kunna. Som jag älskade. Nej, jag ger upp. Ja. Vad hade du sagt? Jag hade sagt Clarity. Nej, just den det. Den är fire! Såklart, du hade ju obsession på det. Och sen hade jag, aldrig nöjd hade jag gett dig. Det är en all time favorite. Sen så hade jag nu sagt typ någon Håkan-låt. Ja, faktiskt. Okej, så då är det 3-3. Fortfarande. Vad var det min skosorlek? 41. Yes. 4-3. Om jag vann en tävling och det största priset var antingen att få en privat kock eller en housekeeper, alltså en städerska för ett år, vad skulle jag valt? Jag tror som så här, jag tror ändå att du tycker det är lite kul att städa och få det typ rent och typ så här. Och jag tänker att du gillar mat men du orkar inte riktigt göra så här seriös mat. Jag säger att du skulle ta en kock. Det är helt rätt. Jag hade också tagit en kock. Jag vill städa själv. Ja. Jag hade inte nöjt mig med hennes städning ändå. Nej. Så att... Film eller tv på mig? Jag säger nog... Alltså... Du tittar ju på tv-program, men du tittar ju inte på dem när de sänds. Utan du tittar ju på dem på typ Netflix. Jag säger nog film. Jag tittar bara på typ film och serier. Eller jag kollar på tv Godmorgon Sverige. Ja. Jag säger det är en sån grej för att jag tittar på tv tillsammans med min familj. Så när jag gör det själv känner mig så ensam. Så det går liksom inte. Så står det 5-4. Men det kan bli 5-5. Ja. Varm choklad, kaffe eller te? Lätt, varm choklad. Det var ju lätt. Så på mig choklad eller godis. Eller så här choklad eller sweet spice. Ja, sweet är godis. Då väljer du choklad. Det gör jag nog. Du väljer typ mörk choklad. Ja, det gör jag. Jag går och köper godis på sig. Ja. Ja. Vad är namnet på min favoritlärare? Vi säger från högstadiet. För då gick vi på samma skola. Jo, men vi är Jonas. Ja. Ja, Jonas Abrahamsson. Han var grym.
He was the king. Okej, vilka var mina två favoriter och mina två minst favoriter i min klass? Eller vilka gillar jag mest och vilka gillar jag? På högstadiet säger jag det också. För då... Oj. I min klass. Ska jag inte säga dem du gillar bäst istället? Det blir lite taskigt annars. Ja, säg dem två jag gillar. Jag säger dem två du gillar bäst. I min klass. I din klass. Då säger och då får jag... du ändå se det så på högstadietiden. Under hela högstadietiden. Alltså, 7-9. Om du ska tänka tillbaka på högstadiet, bara dessa två gillar jag bäst i min klass. Så är det ju väl Anna Hall och Desiree. Ja, det får jag nog säga. Anna och Desiree. Ja. Är det sista frågan nu då? Är det sista? Ja, det måste det vara. Så jag, om jag inte klarar denna så vinner du. Om någon pratade på en bio, skulle jag väldigt högt? Eller skulle jag flytta någon annanstans i biosalongen? Eller skulle jag sagt till chefen? Eller skulle... Ja, det var det. Alltså du hade nog inte hyschat så du hade flyttat någon annanstans i biosalongen. Det är sant. Ja. Nu har vi... Okej, okay, ja. Då har vi en utslagsfråga. Våra mammors... födelsenamn. Alltså vad de hette efternamn. Innan de gifte sig. Och då gissade jag på Ljunggren för din mamma, men det var Malmström. Och Maja hade gissat på Jen, vilket är rätt. Ja. Så i så fall får jag förlora. Lena får förlora, men jag måste säga, vi känner båda varandra väldigt bra. Det tycker jag också. För de var väldigt lika hela vägen. Ja. Och så var det vissa grejer som var jävligt svåra på grund av att man är glömsk. Och nu ska Lena shotta en Macari. Yay! Jag hämtar till dig. Du kan sitta här och berätta din livshistoria så länge. Jag har småprata. Nej, men mitt liv just nu. Det är bra. Plugga på i Lund. Hemma. Nej, det var jävligt stelt alltså. Dina följare, de stelaste. De responsar inte. Jag är inte sponsrad. Jag uppmanar ingen under 18 att dricka alkohol och ingen under 20 att dricka starksprit. Nej, heller. För det får inte ni köpa. Exakt. Bara så ni vet, så nu är jag en bra förebild. Tack. Varsågod. Okej. Okay. Enjoy. Skål. Skål på den. Alla lite. Jag vann. Var det gott? Ja. Så det var allting för videon med mig och Lina idag. Tack för att du var med. Tack för att jag fick vara med. Jag hoppas ni gillade inslaget av mig. Och följ Lina på Instagram, hon heter Lina Berggigi. Tack för att ni har följt mig så att jag har över 1000 stycken följare. Ja, ni är true friends. Ja. Hejdå! Hej hej!